Ja, vi ska ta och fortsätta och titta på det här programmet som vi började på. Vi har våra två variabler, talet och roten, som är flyttalsvariabler. Och vi har kommit så långt som att vi skriver ut tal, kolon. Och här också ska programmet läsa in det tal man skriver. Eftersom vi läser in flyttal så kan man även mata in till exempel 100,2. Och hur gör vi när vi läser in ett tal? Ja, GetChar läser in ett tecken. Och det skulle väl i och för sig gå att läsa tecken för tecken och sen bygga upp, alltså översätta från 100,2 till 100,2. Men det finns förstås färdiga funktioner för det. Och den färdiga funktionen för att läsa in saker, alltså motsatsen till printf eller man ska säga, den heter scanf. Och då ska vi läsa in ett tal. Då skriver jag scanf. Och ni kommer ihåg att printf tog först ett argument som antingen bara är text, eller så kan man ha sådana här procentspecificerade som talar om att sen kommer ett heltal som ska skrivas ut med vanliga decimala siffror. Det kommer upp procent d. Ja, scanf kan också ta en procentspecificerare. Och det vi använder nu då, det är inte procent d för heltal, utan procent f som förstås betyder flyttal, precis. Och vad är det talet vi ska läsa in? Jo, det är talet, alltså variabeltalet. Och jag börjar då göra ungefär nu som det jag gjorde printf. För ni kommer ihåg printf. Om jag vill skriva ut ett tal. Så här. Då kommer den att skriva ut tal, kolon. Och sen byta ut procent d mot det tal som jag skickar med här. Antingen innehållet i en variabel x. Eller om jag vill så kan jag skriva ett uttryck. Eller bara ett tal. I vilket fall som helst, det som händer är att den räknar ut det som står här. Och så skickar den till printf både den här textsträngen och det här som står här, 72. Och printf här borta får, ja, en textsträng, tal procent d. Aha, säger printf, jag ska skriva ut något med tal. Och vad ska jag skriva ut? Jo, 72. Jättebra. Och scanf funkar på liknande sätt. Det är bara för att förstå vad som händer nu så ska vi rita upp de där variablerna. Vi har variabeln talet. Och vi har variabeln roten. Och vad innehåller de från början? Skräp. Låt oss hitta på lite skräp. Minus 31,2 och 7000,9. Skräp vilket som helst. Vad händer nu om vi anropar scanf på det där sättet? Ja, vi gör som vanligt när man anropar funktioner. Och jag skriver det här begreppet call by value. Att när man har ett antal argument till en funktion, scanf eller sinus eller vad det än är, så börjar man då räkna ut värdena av de här. Och sen är det de värdena, values, som man skickar i anropet, k på engelska. Och textsträngen, procent f, ja, den är liksom sig själv, det är inte så mycket att räkna ut där. Men talet, den variabeln, vad blir värdet av det uttrycket? Jo, om det står talet här, så räknar jag ut vad det här blir, och det blir ju då, ja, det som råkade ligga där, minus 31,2. Hade det stått talet plus 5, ja, då hade jag fått räkna ut det, fått det på minus 26,2. Men i vilket fall som helst så, det som skickas till scanner är minus 31,2. Eller något annat som man har räknat ut. Och hur bra går det? Jo, här borta står scanner.
Och så får Scanf ett anrop där bortifrån. Ja, här kommer två argument, procent F och minus 31,2. Gör nu ditt jobb, Scanf. Men hur bra går det då? Ja. Procent F, ja, jag ska läsa in ett flyttal. Jag kanske tittar på standardinmatningen, där står det 100,0, ja. Det kan jag läsa in. Och var ska jag lägga resultatet? I minus 31,2. Vadå minus 31,2? Ja, problemet här är ju att Scanf har fått det värde som låg i variabeln talet. Scanf ska ju lägga resultatet någonstans. Scanf ska lägga resultatet och den läser in i variabeln talet, hade vi tänkt oss. Men det går ju inte, för Scanf har inte fått någon form av referens eller hänvisning till själva variabeln. Utan Scanf har fått det värde som råkade ligga i variabeln. Så, vad är det vi behöver göra istället? Jo, vi behöver skicka till Scanf, inte det som ligger i talet, utan en pekare som pekar på själva variabeln. Och pekare, egentligen så är det minnesadressen. Vi skickar minnesadressen till variabeln. Och det jag gör i C, det är att jag sätter ett och-tecken framför talet. Och och-tecken är en operator som betyder adress på adressen till. Gör en pekare till. Så att när det står och-tecken talet, ja, då gör jag en pekare till den här variabeln talet. Och nu då? Då är det inte minus 31,2 som skickas till Scanf. Utan det som skickas till Scanf, ja, det är den där pekaren. Så Scanf får en pekare, eller ja, minnesadress, till den där. Och nu då? Nu ska Scanf läsa in någonting. Ja, säger Scanf. Nu går det bra. Läs in ett flyttal. Vad är det användaren har matat in? 100,2. Var ska jag lägga resultatet? Jo, den bara följer pekaren. Och så lägger den resultatet här. Så. Då funkar det. Det vill säga, det vi behöver komma ihåg är att när man ska läsa in någonting med Scanf så ska vi skicka med en pekare till den variabeln där vi lägger resultatet. Och därför sätter vi och-tecken. När ni sen kommer att jobba med C++ så är det mycket lättare. Då skriver man bara så här. C in pil pil 12 och sen är det klart. Men C är ett lite äldre språk och där måste man göra saker själv mera steg för steg. Så här måste vi jobba med pekare för att kunna läsa in och ta det. Okej. Okay. Hänger ni med? Frågor? Vad är nästa sak vi ska göra nu då när vi läste in variabeln? Jo, det är att räkna ut roten. Och då finns det en färdig kvadratrotsfunktion som heter SQRT, som inte ska uttalas skrutt utan square root. Och då skriver jag på det här viset. Roten är lika med SQRT. Talet. Så, och semikolon på slutet för att avsluta programsatsen. Och vi kan ju titta på, analysera den raden. Likhetstecknet, ja, det är en tilldelning. Och då är det precis som vanligt att man börjar med att räkna ut resultatet av det som står till höger och så lägger man det värdet, eller rättare sagt en kopia av det, i variabelroten. Och hur räknar man ut värdet av det som står på höger sida? Jo, det är ett funktionsanrop. Ungefär som Scanf och printer får också förresten. De här raderna är funktionsanrop. Och då gör vi på samma sätt. Vi börjar med argumenten, räknar ut värdet. Ja, vad är värdet av talet? 100,2. Och så anropar vi inte Scanf nu utan square root. Square root står också här. Och så får square root ett argument 100,2.
Och ja, square root har inte så mycket mål vad den ska göra. Den räknar ut kvadratroten. Nu får det till lite mer än 10, låt oss säga 10,1. Och så skickar den tillbaka 10,1 som resultat. Och det är det resultatet som blir värdet av hela högersidan och som stoppas in. Så nu står det 10,1 ungefär. Jag vet inte om det blir 10,1. Det kanske blir någon annan. Låt oss säga. Vad återstår att göra? Jo, jag fortsätter programmet här borta nu så att ni ser vad jag skriver. Det som återstår att göra är att skriva ut talen. Så ja, då använder jag printf. Och det kommer att se ut ungefär som scanf här, för att printf är motsatsen till scanf. Jag ska skriva ut ett flyttal. Och nu då, ska det vara pekare här? Nej. För att nu är det helt okej att till printf skicka, nej inte ta ett roten, jag ska skriva. Till printf är det helt okej att skicka %f, ja, säger printf, jag ska skriva ut ett flyttal. Och värdet av roten som då är till exempel 10,1. Printf är helt nöjd med att få 10,1, då skriver printf ut 10,1. Till skillnad från scanf som behöver ha en pekare, men printf behöver inte. Så printf skriver ut, och då är det så att som default så får man, tror jag, 6 stycken decimaler här, så att den skriver ut, ja, vad det nu blir, 10,1000. Om det hade varit 10,1. Jag kan, om jag till exempel vill ha 2 decimaler, så kan jag istället skriva %.2f. Jag kan ange ett annat format. Ja, .2f betyder med 2 decimaler. Och då skriver jag det ut på 2 decimaler. Så. Och return 0 och sen är programmet slut. Okej. Är det så att scanf automatiskt gör bra bit eller så? Scanf, vad scanf läser är att den läser bara så mycket som den läser bara så mycket som verkligen går att tolka som en tal. Men när jag matade in här, då skrev jag på tangentbordet 100.2 och sen tryckte jag enter. Och det är det där enter som jag tryckte själv då, som gör att det blir en ny rad. I inmatningsbufferten så står det då 100.2 radslut. Så att det scanf gör är att den läser så mycket som går att läsa och tolka som ett flyttal. Det vill säga dit fram. Och sen ligger avslutet kvar. Och i det här fallet så gör vi ingenting. Hur ska man göra nu för att hantera det här med negativa tal? Vad är roten ur ett negativt tal för någonting? Det går ju. Så att vi borde egentligen lägga in någon koll här. Om jag gör ett körexempel till här. -7 matar jag. Och då kan man kanske börja med undra, ja, måste jag inte ha decimaler nu om det ska vara ett flyttal? Nej, det behöver man inte. För att scanf är smart nog att fatta att jag, även om jag matar in -7 här, så kan jag tolka det som -7,0. Så det kommer att funka. Men
Här, ja, vad händer nu när man drar roten ur ett negativt tal? Ja, beroende på vilket system man kör så kanske den skriver ut en och en som betyder not a number, eller så skulle det kunna krascha på något vis. Så vi vill lägga in en koll att det inte är en vinna. Vi vill ha en liten ifsats där också. Men innan vi gör det ska jag prata lite om konvertering mellan text och internformat. 100,2 är som jag matar in. Det här är ju inte ett flytal, det här är ju text. Det är tecknet 1, jag skriver detta på tangentbordet. Det är tecknet 0, 2 gånger, för jag tryckte på 0 2 gånger. Jag tryckte på punkten en gång och jag tryckte på tvåan en gång. Så det här är 5 stycken tecken. Det som ligger i den här variabeln i minnet, det är inte 5 tecken, en 1, 0, 0, 0, 2, utan där har vi ett internformat, det här flyttalet med ett antal bitar i matrisen, ett antal bitar i exponenten. Så att scanf gör inte bara inläsning, att liksom kopiera tecken för tecken från tangentbordet, utan den översätter också. Den översätter från text till internformat. Och printf på sin sida, och den översätter också fast åt andra hållet, från internformat till text. Så att de här funktionerna är mer komplicerade än bara ren inläsning och utskrift. Och då kommer det också. Ja, vi vill komplettera vårt program här med en koll. Om man matar in ett negativt tal, då ska den säga ajabaja. Nej, det ska den inte göra. Den ska säga, kan vi inte dra roten ur ett negativt tal, ska den säga. Så låt oss göra det programmet. Egentligen så ska ju feldelarna som man skriver ut, de ska inte bara säga fel utropstecken, utan de ska säga att tyvärr, ärade användare, så kan inte jag usla dator beräkna den här fina inmatningen. Förlåt mig. Men vi nöjer oss med fina, för jag orkar inte skriva det. Jag skriver egentligen, början kommer att se likadan ut som tidigare. Jag inkluderar STI.h och matte.h. Jag börjar med main-funktion. Jag skapar de här variablerna som jag typen float. Talet och roten. Jag skriver ut det här talkolon. Jag läser in med procent f till scanf, och så kommer jag ihåg att det är en pekare till variabeln talet man ska skicka till scanf, så att den vet var den ska lägga resultatet. Och nu då? Nu kommer ju det här. Ska vi räkna ut svaret, eller ska vi säga att det var fel? Och för att alla ska se det, så fortsätter jag här borta. Spalta vidare. Ja, det jag gör är helt enkelt att jag tar det här inmatade talet och ser om det är mindre än 0. Jag lägger till en rad till här, felkant, så att den verkligen fördelar sin frustration. Om talet är mindre än 0, ja, då räknar vi ut roten.
som är kvadratroten och talet. Ja, det är precis som förut. Och sen i det fallet, det vet nej, fel, nu har jag gjort alldeles galen. Tvärtom. Ja, det lättaste nu för att jag ska behöva sudda så lite som möjligt är att jag ändrar mindre än till större än eller lika mer. Och den här matematiska jämförelseoperatorn skriver man som två tecken. Men det finns inte större än eller lika mer på tangentbordet, utan man får ta större än och sen lika mer. Om talet är större än eller lika med noll, roten är lika med kvadratroten av talet. Och sen skriver vi ut printf procent. Jag verkar vilja ha två decimaler där. Alltså. Procent punkt 2f. Så. I annat fall. Ja, då är ju mindre än noll. Så då skriver jag ut fel och sen vill jag ha på en ny rad så att jag skriver på det sättet. Och när det är klart då så är hela programmet färdigt, det tar noll och så avslutar. Vi ska det stå roten istället för talet där i utskriftssatsen. Annars så blir det ju fel. Roligt. Rot då. Det var faktiskt ett misstag av mig att skriva så. Jag hade inte tänkt göra det. Däremot så har jag gjort en annan sak här med flit. Som vissa måsvinkel. Ja. Det fattas måsvinkel. Om man försöker köra det här så kommer kompilatorn att klaga, för den kommer att säga att if talet är större än noll, gör det där. Sen tycker du att den här raden, ja, den hör inte till if-satsen längre. För nu är if-satsen slut. Och sen kommer den till else här, då har den inget if att para ihop den med. För att den tycker att den där if-satsen tog slut utan att älska. Så att vi får para ihop dem där på det där viset. Och tänker ni, ja det är klart vi måste ha kladdrar runt den undre delen. Men vad händer nu om jag kör det här programmet? Kommer kompilatorn att klaga? Nej. Den vet ju inte att den faktiskt hade tänkt att de där skulle höra ihop. Så kompilatorn kommer att tycka att ja, else-grenen består bara av den printsatsen. Så vad händer när jag kör programmet och matar in 25 till exempel? Först skriver du ut 5,0 och sen skriver du ut kan inte, för kan inte ovillkorligt. Så vi får naturligtvis sätta klamrar runt det också. Och så ser vi väldigt tydligt här nu att ja, det här är det vi ska göra i det ena fallet och det här är det vi ska göra i det andra fallet. Ska vi försöka oss på att göra en lite mer avancerad version av det. Vi ska lägga in en upprepning här, en loop. Så att man kan räkna ut roten av flera tal. Det är ett litet exempel. Jag matar in 9. Så skriver jag ut roten ur det, 3,00. Jag matar in ett nytt tal, vilket på 25 en gång till. Jag skriver ut 5,00. Frågar efter ett nytt tal och nu matar jag in någonting negativt, minus 3. Och då avslutar jag. Fel, slut. Och hoppar ut. Så att så länge jag matar in ett tal som är större än eller lika med noll så ska den
läsa in, eller så ska den räkna ut roten och skriva ut. Och så fort jag matar in ett negativt tal så ska den avsluta programmet. Och hur ska vi tänka här? Ja, om man håller på ett tag med programmering, ja, då tänker man varje loop är klara. Men låt oss försöka göra det här lite steg för steg. Vi skriver upp med någonting som vi kallar pseudokod. Vad är pseudokod för någonting? Jo, det är vanlig svenska. Vi beskriver programmet steg för steg vad det ska göra. Men inte med C-kod utan på en lite högre nivå. Läs talet. Ja, det är det först. Så länge, eller om talet är mindre än 0, avbryt. Och sen tillbaka till början. Och nu är det lite konstigt pseudokod här för att vi har en pil mitt i allt. Men ni förstår vad det innebär. Låt mig försöka förfina lite grann. Läs talet. Och sen sa vi då, vi har ju en while loop. Den skulle man kanske kunna använda sig. While talet är större än eller lika med någon, så ska vi göra någonting. Skriv ut roten. Och så måste vi göra en sak på slutet av varje gång. Vi måste läsa in nytt tal. Så att det här är då det vi ska göra. Så länge som talet är större än noll. Och vi var tvungna att läsa in ett nytt tal före loopen här för att det skulle, ja, vi skulle ha något att jämföra. Och när talet blev, eller när talet blir mindre än noll, vad ska vi göra då? Jo, då ska vi skriva ut fil. Det här är alltså lite pseudokod här. Ja, det är inte riktigt programkod och det är vanlig svenska blandad med lite programmeringstermer som while och det här med att bygga ihop saker i form av block. Och när vi har kommit så här långt, ja, då kan vi kanske översätta det här till programkod. Läs talet, skanne, procent F och tecken talet. While talet är större än eller lika med noll. Och så gör vi ett sånt här block av det här blocket där. Skriv ut roten. Ja, vi kommer att se att vi får backa lite snart. Men vi översätter här och sen ser vi om det blir fint. Och läs in nytt tal. När talet blir mindre än 0. Ja, då har vi ju kommit till när vi kommer hit. Det vill säga när vi så småningom någon gång hoppar ur while-loopen. Ja, det var ju för att talet var mindre än 0. Det här villkoret var inte sant längre. Då kommer vi hit. Så då kan vi skriva ut det här. Printf. Fia. Punkt.
och ny rad om allt ska vara så där. Då har vi i alla fall mittendelen av programmet. I servokoden så hade vi inte med det här med include och grejer och inte return all, för att det är ju saker runt omkring som behöver vara med för att det ska gå och konkurrera, men det är inte kärnan i programmet. Ja! Funkar det? Vad är fel? Ja, det går inte att kompilera för att det finns inte. Det är så. Men vi tar och lägger till huvudet. Vi tar lägger till hela den här biten. Och även den där biten med return all. Funkar det då? Nej. Vad är det som gör att det inte funkar? Du har aldrig dragit roten nu någonstans. Du har inte dragit roten nu någonstans. Roten, jag har ju glömt att räkna ut det. Skriv ut roten, ja, men jag har glömt att skriva att man ska räkna ut det också. Ja, så det får vi lägga till. Och det kan vi egentligen göra på två sätt. Antingen så kan vi lägga in en beräkning. Och jag ska inte lägga den där, för då görs det ju bara på första talet. Utan det måste ju vara inne i varje loop. Så att här, sätt 1. Roten är lika med kvadratroten ur talet. Så kan man. Eller om man är lite lat av sig, så kan man lägga in beräkningen direkt här istället för att skriva roten. Jag skriver sätt 2. Jag skriver kvadratroten ur talet, för att det kan jag faktiskt skriva direkt här. För vi sa ju, hur funkar printf? Ja, det är call by value för anropare. Man räknar ut det som står här. Om det är en variabel så är det väldigt lätt att räkna ut det här uttrycket. Man bara hämtar värdet på varje. Är det ett funktionsanrop, kvadratrot till exempel, ja, då måste man anropa kvadratrotsfunktionen och se vad resultatet är. Men det funkar att göra, det är inget konstigt. Man kan ha hur komplicerade uttryck som helst. Plus och gånger och funktionsanrop och alla möjliga grejer. De räknas ut. Och sen när man har ett färdigt resultat, ja, då kan vi tala om för printer. Då kan vi anropa printer på 12 och skriva ut det här. Okej? Okay. Det var ett sätt att försöka visa lite grann hur man kan tänka då för att designer konstruera sitt program. Det finns mera sätt. Och ett sätt är, eller som var populärt mer tidigare förr i världen, det är flödesschema. Låt oss försöka lösa det här med flödesschema sätt. Ett flödesschema, då ritar man sådana här pilar eller boxar med saker man ska göra. Och så pilar med mellan dem. Och vi läste talet. Om talet är större än eller lika med 0. Ja, så går vi in här. Beräknar roten. Skriver ut den. Läs in nytt tal. Och när vi har läst in ett nytt tal, och då går vi tillbaka hit och gör en ny koppling. Och om det är talet, ja, då går vi hit. I annat fall, om talet inte var större än lika med, nej, då hoppar vi ur och går till den här utskriften där man skriver fint. Vad är nackdelen med det här? Eller vad är fördelarna och nackdelarna med att rita upp på det här viset? En fördel kan vara att det blir ganska överskådligt, i alla fall om man har ett litet kort problem. Man ser vad som händer väldigt tydligt. Nackdelarna är att, ja, till att börja med, är det ett stort program?
en lång funktion. Då kan det bli väldigt grötigt med alla de här filerna hit och dit. Och sen, det här, det ser ju ut som att man hoppar hit och dit. Vi är här och så hoppar vi antingen dit eller så hoppar vi dit. Här hoppar vi tillbaka hit. Och förr i världen när man programmerade med Go-To som är hopp hit och dit. Då var det rätt okej att skriva sådär. Men jämför med hur resultatet blev av vårt tänkande. Så det stämmer inte riktigt överens. Vi har en while-loop här. Ja, var är while-loopen där? Ja, det kan vara lite svårt att se, för det är en massa hopp hit och dit. Så flödesscheman, ja, de kan hjälpa ibland, men de är inte så moderna nu längre och man använder dem oftast inte på det här sättet för att visa programkod in i en funktion. Så vi brukar inte använda flödesscheman. Däremot så kan man använda ett annat sätt att rita. Någonting som vi kallar strukturdiagram. Och då ska jag försöka förklara det. Det här var ett flödesschema. Strukturdiagrammet nu, det ska försöka visa strukturen på programmet. Om vi tittar på programkoden som är nu egentligen ett resultat som det här ska leda fram. Och så tittar vi på strukturen. Ni kommer ihåg vad jag sa det här med man ser hur det är indelat i block genom att titta på inventering. Och det kan vi göra. Vi har ett stort block som är alltihopa. Det blocket består av tre delar. Först ska vi göra scanf, sen kommer while-loopen och sen kommer printen. Loopen här i sin tur består av dels huvudet och sen två delar som är inlästa, ett är utskrift och inläst. Och hur kan ni rita det där? Ja, ni vet att om jag har någonting som består av två andra delar och den här andra delen består av två ytterligare delar, då kan man antingen rita det på det här sättet, eller så kan man rita samma sak som att ja, det här är den stora grejen. Den innehåller två mindre och den där andra innehåller två mindre. Det här ser helt olika ut, men det är egentligen samma sak. Om jag ritar Sverige som består av Gotland och Närke, och Närke i sin tur består av Kungälv och Örebro. Ja, det kan man rita upp på det här viset också. Och vi kan ta vårat blockindelade program här och rita upp det på det här viset. Här har vi den här översta delen som är alltihopa. Det bestod av tre delar som vi gör efter varandra. Vi kan kalla det läs, loop och fel. Försök gärna hitta på någonting bättre att skriva ut och läsa upp på fel. Men vi kanske förstår vad det är minnas. Alltihop sätter jag i den uppe. Det är inte heller något riktigt bra. Låt oss nöja oss. Loopen här. Ja, vad består den av? Jo, då ska vi göra inläsning. Nej, fel. Vi ska göra utskrift och inläsning. Skriv, läs. Räknar inte med villkor också? Ja, det måste vi få med någonstans. Och då kan man, eller sättet man brukar rita i strukturdiagram, jag kan sätta en liten stjärna här för att tala om att det där är en loop. Det kan jag göra många gånger. Och sen talar jag om då att ja, så länge som talet är större än eller lika med noll så ska jag göra. Och jag skriver dit. Ja, det där är en strukturdiagram. Det här var bara lite exempel. Men det där är strukturdiagrammet. Och sättet att läsa det, det är att säga att ja,
alltihop består av läs följt av loop följt av fil. Det här är att när man bara skriver saker efter varandra, då är det vi kallar sekvens i programmet. Först ska vi göra det, sen ska vi göra det, sen ska vi göra det. När vi har en loop, ja, inne i loopen så har vi en sekvens igen. Först skriv och sen läs. Men loopen här ska du göra ett antal gånger. Så att här ser vi att här är den repetition. Det finns även ett sätt att skriva val här. Att har vi två möjligheter så kan man då till exempel skriva om x är mindre än 0 eller x är större än den lika med 0. Och så sätter man o där som optional. Det där kanske kommer att göras. Så att i strukturdiagrammet så kan vi rita upp sekvens, val och repetition. Och det kan vara lite bättre att försöka rita på det viset än flödesschema. För att det här strukturdiagrammet, det stämmer ju precis överens med koden. Hur den kommer att vara indelad. Kan då vara lite bättre. Sen är inte strukturdiagram egentligen så vanligt heller nu för tiden. För att, ja, numera gör man små korta funktioner. Och då kan man egentligen titta på inventeringen och så ser man då att ja, här har vi tre saker och så står det while där, då är det en loop. Så att man ser ofta på programkoden, i alla fall efter ett tag när man har vant sig att läsa program. Då är det som funktionen gör. Men, då har ni sett strukturdiagram också. På en av uppgifterna så kommer ni få göra strukturdiagram och lämna in. Och det står mer i kompendiet. Så titta gärna på det. Okej, slut för idag.